Buskarna knakar, en hund visslar. Buskarna knakar, en hund visslar. Da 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 ja. Ja, da. Men hur går den? Kan inte. Lise, hur börjar den? Gunnar. Da, da. Men hur börjar den? Jag tror verkligen det här med gungan efter det där, det kommer från sångstunden. Ja. Jag är övertygad om det, för de har ju det nästan varje dag. Da, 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 da. Kan ni se trumma? Buskarna knakar, Jaha, vänta, vilken? visslar. Mors lilla Olle. I skogen gick. Vad ska du göra? Nisse, trumma! Läpparna små, lilla bärrar och blå. Var så ensam här gå. Brummeli, brummeli. Hur säger da, da, da. Buskarna knakar, en hund visslar. Olle blev glad, gick han gå, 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 gå. Ja, pappas dockor. Jag tror inte det där är pappa för att pappas leksaker. Ja. Kan du någon annan sång?